So. Vi ska testa stålhättan. Spikpistol. 9 centimeter. Vi har ett torn här. Juhu! Vi ska skjuta i stortån då. Tack vare stålhättan så finns det. Jag provar en gång till och får se. Det är magasin på. Pikar är det där. Nu, grabbe. Stortån. Tack vare stålhättan. Jävla bra grejer. Här då. Har jag stålhätta här roll? Kolla. Jag gick inte igen stål. Spiken gick rakt upp.